Jag läser från Efesierbrevet 3, vers 1-13. Därför vill jag, Paulus, Kristi Jesu fånge, för er skull som var hedningar. Ni har ju hört om Guds plan med den nåd han gav mig med tanke på er. Genom en uppenbarelse avslöjades hemligheten för mig, så som jag redan i korthet har skrivit. Och när ni läser det kan ni förstå att jag har fått insikt i hemligheten med Kristus. För människorna i tidigare släktled hade den inte avslöjats så som den nu har uppenbarats i anden för hans heliga apostlar och profeter. Tack vare Kristus Jesus är hedningarna genom evangeliet arvingar som vi, tillhör samma kropp som vi och har del i löftet som vi. Och evangeliets tjänare har jag blivit genom den nådegåva som Gud ger mig med sin kraft och styrka. Jag, den allra obetydligaste av alla heliga, har fått denna nåd att ge hedningarna budskapet om den outgrundliga rikedom som finns i Kristus och att upplysa alla om planen med den hemlighet som från världens början varit dold hos Gud som har skapat allt. Nu skulle härskarna och makterna i himlarymderna genom kyrkan få kunskap om Guds vishet i hela dess mångfald. Detta var den avsikt med världen som han förverkligade i och med Kristus Jesus, vår Herre. Genom honom och med den tillförsikt vi hämtar ur tron på honom kan vi frimodigt nalkas Gud. Alltså ber jag er att inte tappa modet när jag lider för er skull. Mitt lidande är er härlighet. Amen. Vi ber tillsammans. Tack Jesus att vi får vara här och fira gudstjänst tillsammans. Tack för att du är här. Tack för att du vill tala med oss den här stunden. Och jag ber att du ska öppna våra hjärtan så vi kan höra det som du säger. Herre, lär mig att tjäna dig bättre. Så jag kan följa dig tätare och älska dig djupare. Amen. Jag antar att du har haft en hemlighet någon gång. Kanske har du kommit på en perfekt present till någon som du tycker om. Och så går du bara och väntar på att du ska få överlämna den här presenten. Det är ju en härlig känsla. Eller så har du en hemlighet som du inte vill avslöja. Kanske har du hittat ett svampställe som är helt fantastiskt. Det är någonting som bara du vet om och du är inte jättesugen på att dela med dig av det till någon annan. Eller så kanske du har en hemlighet tillsammans med någon. Ni har kommit överens om någonting och det är något som ni inte ska berätta för någon annan. Vår 4-åriga son hade en hemlighet med sin farfar. Han brukade påpeka det för oss ibland att jag och farfar har en hemlighet som vi inte fick reda på. Men så kunde han inte hålla sig och så en dag så berättade han: farfar ger mig godis när inte ni är med. Ja, jag vet inte vad man ska säga.
I början av kapitel 3 i Efesierbrevet så talas det om Guds hemlighet. En hemlighet som nu har avslöjats. Jag tycker det är lite konstigt uttryck. Skulle liksom Gud vara hemlig? Men när jag läst på lite så har jag förstått att när Paulus här talar om en hemlighet, mysterion på grekiska, så handlar det om en gudomlig plan som nu blivit känd genom uppenbarelse. Något som tidigare inte var känt med liksom gudomlig koppling har nu blivit känt. En hemlighet har berättats. Och säkert skriver Paulus också lite i kontrast mot det som fanns i Efesos med mycket gudar och hemliga riter. Så skriver han om Guds hemlighet som nu är tillgänglig för alla. Och här är det som att Paulus liksom tar fart igen. Precis som han gör i inledningen av Efesierbrevet så har han en lång mening där han liksom bara forsar ut massa ord. Vers 2-13 i kapitel 3 är också en enda lång mening. Han vill än en gång berätta om sitt budskap. Denna gång med något fler detaljer. För Paulus har liksom fått tag på Guds tanke. Den har nu uppenbarats genom Jesus. Tidigare så hade den inte avslöjat på samma sätt som den nu gjort genom Jesus. Och Paulus säger att hedningarna har blivit arvingar precis som oss. Hedningarna var ju alla de som inte tillhörde den judiska tron. Och judarna hade tidigare varit Guds exklusiva folk, men nu hade något nytt hänt. Genom det som Jesus gjorde så talar Paulus om att hedningarna, de har också blivit arvingar till Gud. Och ibland märker jag på mig själv att det här inte blir så stort. Det har ju på något sätt liksom alltid varit självklart för mig. Att ja, men så är det. Den kristna tron finns för mig. Vi har ju som jag sa små barn, så vi får på något sätt hela tiden se det där när man får uppleva någonting nytt. För det gör ju barn ganska ofta. Hur de är förväntansfulla inför att någonting ska hända och sen inte riktigt kan kontrollera sig när det väl händer. Jag vet inte om du kan komma ihåg den känslan när du gjorde någonting nytt för första gången. Jag kommer ihåg när jag skulle flyga flygplan för första gången. Det var i gymnasiet. Och jag visste ju att man kunde flyga flygplan. Men jag hade inte gjort det innan. Och jag minns den där känslan fortfarande. Det var en fantastisk känsla när flygplanet väl drog iväg. Och man kände det där axet innan det lyfter. Och sen så är man där uppe i himlen och kollar på fluffiga moln. Jag minns att jag mejlade en vän och berättade om det här. För att det var någonting som jag hade, wow, vilken grej. Jag hade inte gjort det innan. Nu har jag flygit ett par gånger efter det och är inte riktigt lika fascinerad på det sättet. Men jag kommer ihåg den där första känslan att det här är någonting för mig. En enkel bild. För det som Paulus skriver om var någonting mycket större. Det var inte bara någonting nytt utan det var något helt omvälvande för dem. För både judar och hedningar att alla kunde nu få vara inkluderade i Guds löften. Del av kroppen, del av kyrkan. Hedningarna sitter nu ihop med judarna. Det gamla gäller inte längre. Det är något nytt som gäller nu. Och Johannes Magnusson var inne på det här förra veckan. Att det som Jesus gör grundlägger en ny mänsklighet. Han citerade också forskaren Thomas Cahill och jag tycker att det är värt att återcitera. Att när Paulus skriver om det här att alla får vara med och i ett sammanhang i Galaterbrevet, ett av de andra breven i testamentet, så formulerar han på ett sätt så det liksom framgår tydligt att alla är lika inför Gud. Så menar Thomas Cahill att det här är första gången som det skrivs i världshistorien. Att vi är alla lika inför Gud. Det måste ju vara ett sånt sprängstoff för dem. Och Paulus han brinner för att berätta om det här. Han inser att det är hans livsuppgift, det är hans kallelse att få människor att se detta. Att se den outgrundliga rikedom som finns i Jesus, skriver han. Låt mig få ge dig en bild vad det skulle kunna handla om. Tänk dig att livet är en golfrunda.
Jag spelar inte golf, det kanske inte du heller gör, men jag tänker att vi alla har någon uppfattning om hur golf funkar. Ditt liv är som en golfrunda. Och för att du ska få del av himlen, av allt det goda som Gud har att ge, så behöver du gå den här golfrundan på 18 slag. Du behöver göra hole in one hela tiden. Och även fast inte jag spelar golf så fattar jag att det är omöjligt. Man är ju lycklig om man någon gång i livet gör en hole in one. Det är ju ingen som går sin livs golfrunda på 18 slag. Jag skulle gå på minst 153 slag. Jag vet inte hur det skulle gå för dig. Ska inte jag få del av Guds godhet då? Blir inte himlen för mig? Och men då kommer Jesus ner till jorden och han gör det. Han går golfrundan på 18 slag. Men när han kommer till slutet och liksom ska visa upp sitt sånt här scorecard där det står 18 för att få ta del av allt Guds goda, så stannar han liksom där. Och när jag kommer med mitt kort med 153, så strax innan det liksom blir dags för kontroll så står Jesus där och frågar: ska vi byta kort du och jag? Jag kan ta ditt kort med 153 så får du mitt med 18. Så att du får del av allt det goda som Gud vill ge. Det saliga bytet som Martin Luther uttryckte det. Det är vad Jesus gör. Den outgrundliga rikedomen att han vill ge oss av allt det goda som Gud har. Trots alla de misslyckanden som vi bär med oss. Helt fantastiskt. Och det här är Paulus eld och lågor för. Och sen så skriver han att han ska upplysa alla om planen med den hemlighet som från världens början varit dold hos Gud som har skapat allt. Nu skulle härskarna och makterna i himlarymderna genom kyrkan få kunskap om Guds vishet i hela dess mångfald. När jag har förberett den här predikan så har orden genom kyrkan stuckit ut. Genom kyrkan. Genom församlingen som det också skulle kunna översättas. Kanske att efeserna kunde liksom köpa att Paulus han skulle berätta för alla. De hade ju träffat honom, de kände honom, de visste liksom vilken enorm kapacitet han besatt. Han var det liksom någon som borde fått det här uppdraget att berätta för alla, så var det just Paulus. Orädd, resvillig, beslutsam, ihärdig. Men nästa mening måste ju fått dem att studsa till. Genom kyrkan så skulle till och med härskarna och makterna i himlarymderna få reda på Guds vishet. Den här förhållandevis lilla gruppen som verkligen hade sin beskärda del av utmaningar och motstånd. Till dem så skriver Paulus att genom det som ni gör så kommer himlarymderna att få kunskap om Guds vishet. Genom kyrkan. Genom församlingen. Jag har flera gånger läst inledningen till en bok om en pastor i USA. Han berättar där hur han några dagar efter 11 september-händelserna 2001 befinner sig vid Ground Zero i New York. Och den förödelse som han ser är långt värre än han kunde föreställa sig. 1,5 gånger 1,5 kilometer av raserad hus, bråte, totalt kaos. Det är inte möjligt, upprepar han för sig själv gång på gång. Hur kan det här ske? Överallt så ser han hjälparbetare som, fastän de borde slutat för länge sedan av trötthet och utmattning, ändå fortsätter. För kanske finns någon av deras kollegor fortfarande vid liv där nere, så de kämpar vidare. Och han fortsätter sedan till en plats där människor sätter upp kort på de som de saknar. Och han ser människor som lite håglöst vandrar runt i hopp om att få reda på någonting. Det är inte möjligt, upprepar han för sig själv. Han återvänder sedan till sitt hotellrum och senare ska han träffa lite politiker och inflytelserika människor för staden. Och
samtidigt som man är där och upprepas för sig själv, det är inte möjligt, hur kan ondskan vara så här brutal? Så är det några andra ord som också börjar ringa i hans huvud. Ord som han har talat mycket om förut, men som nu kommer tillbaka än tydligare. Församlingen är världens hopp. Församlingen är världens hopp. För han såg hur bland hjälparbetarna det också fanns folk från kyrkorna där. Människor som inte försvann sen utan fortsatte att hjälpa. Människor som fortsatte att bjuda in till gudstjänst vecka efter vecka där man kunde försöka tröst för det som hade hänt. Och han blir påminn om det sen när han träffar politikerna, att de kan fatta beslut som vi behöver förhålla oss till som medborgare, men det förändrar inte oss. Det får inte slut på ondskan. Om vi vill se en verklig förändring i vårt samhälle så behöver människor förändras. Och kyrkan har uppdraget att berätta om Guds erbjudande, Guds väg som innebär en förändring. Som innebär att man börjar tillhöra ett nytt rike. Och därför är församlingen världens hopp. Genom kyrkan, genom församlingen, skriver Paulus. Vi behöver göra det här. Vi behöver kliva fram. Vi behöver visa på Guds rike i vårt land. Vi behövs nu. Vi har en orolig politisk tid i vårt land. Vi har en orolig politisk situation i vår stad. Men vi tillhör inte främst ett parti som kristna. Vi tillhör ju Guds rike främst. När vi samlas så här till gudstjänst så är det en proklamation av det som Paulus talar om tidigare i Efesbrevet. Att vi tillhör ett annat rike. Ett rike som inte är begränsat av etnicitet, av sociala skillnader, av kön, inflytande, ålder eller något annat. Utan vi är alla ett genom Jesus. Församlingen visar på någonting som är större. Och vi har ett uppdrag, jag har ett uppdrag, du har ett uppdrag att gestalta det här riket. Att visa människor hur det är tänkt att vara, att leva ut det här profetiska riket i ord och i handling. Att låta det bryta fram det människor minst anar det. Att låta det komma underifrån, att låta det dyka upp på oväntade platser. Så att svenskarna kan få se Guds vishet att vi hör ihop. Vi hör alla ihop. Det här är något av nerven, centrum i Guds rike. Därför behöver vi som tillhör det här riket leva närmare varandra, leva nära olika människor, inkludera människor. Jag menar inte att vi ska blunda för de problem som vårt land har på grund av att vi har olika bakgrunder och kulturer. Men jag behöver bara gå till mig själv för att inse att ja, men jag skulle kunna göra ganska mycket mer för att det här skulle funka bättre. Vi har ungefär 25 kvadrat var i vår familj. Det är vad en hel familj har att leva på i en del sammanhang. Vi har plats att bjuda hem på. Vi har inget ekonomiskt överflöd, jag och Hanna, men nog kan vi bjuda en annan familj på middag. Det behöver inte vara oxfilé vi serverar. Du kan bjuda med din kompis, du kan bjuda med den där personen i skolan som är lite utanför, som kanske inte riktigt är med i gänget och dra med den i ditt gäng. Du kan på din arbetsplats bjuda med den som är på väg in, som kanske har lite svårt med språket men som skulle behöva några att koppla med. Den kan du bjuda med in i din gemenskap för att gestalta ett annat rike. Det som vi tillhör som kristna. Vi ska vara en del av att söka politiska lösningar, men låt oss framför allt leva ut en lösning. Bjud hem någon av alla de nya bröder och systrar som vi har fått i den här församlingen. Ät mat tillsammans, skratta åt att ni inte förstår varandra, be ihop. Känn hur vi hör ihop. För att vi har någonting som förenar oss djupare. Låt vår församling få bli en plats där
där Guds rike blir synligt. Hur det är tänkt att vara. Det som beskrivs i Bibeln. Låt din gata, din arbetsplats, vårt samhälle, vårt land, ja till och med härskarna och makterna i himlarymderna få se hur Gud hade tänkt att det skulle vara. Låt oss visa dem att Guds rike står för någonting annat än de vindar som blåser idag. Vindar som på ytan kan verka stå för kristna värden men som i grunden står för någonting helt annat. Det här är utmanande, tycker jag. Men Paulus skriver också att vi får frimodigt komma till Gud genom det som Jesus har gjort. Tanken är ju inte att vi ska göra det här själva. Utan vi får frimodigt komma till Gud. Låta han forma oss. Låta hans kärlek få prägla oss. Det är ju själva nyckeln till att det här ska bli möjligt. Att det föds en kärlek i oss. Vi får komma som vi är till Gud. Frimodigt får vi komma till honom. Och så får han göra någonting utav oss. Forma oss, prägla oss. Så att vi blir bärare av hans sätt att tänka. Bärare av hans kärlek. Jag tror att det som vi gör när vi firar gudstjänst. Det är någonting mycket större än bara en påfyllning för veckan. Det är en manifestation. Jag skulle önska att det kunde få vara en mycket större manifestation. Men jag tror att det påverkar mer än vi anar. När församlingen samlas och firar gudstjänst så skickar det ett budskap till samhället, till alla runt omkring. Ja, till och med till himlarymderna, skriver Paulus. Och där någonstans så andas Paulus ut. Han talar sig varm för någonting som är viktigt. Och så knyter han ihop det med en uppmaning om att inte tappa modet. Han sitter i fängelse nu, men det är av en god anledning. Låt inte det liksom bedröva er, skriver han. Tappa inte modet. Och där skulle jag också vilja landa. Håll ut. Håll fast. Ge inte upp. Vi är något oerhört viktigt på spåret. Och tillsammans så kan vi få vara med och ge vår stad hopp. När vi visar på det. Vi ber tillsammans. Tack Jesus för det som du gjorde. Tack för att du öppnade vägen för oss, för alla att bli en del av ditt rike. Och nu ber jag för mig själv. Och jag ber för alla mina vänner här som tillhör dig som en del av detta rike. Jag ber att vi ska få visa hur det är tänkt att vara. Hjälp oss att öppna våra hem, öppna våra gemenskaper. Gud, ge oss den kraft, den mod som vi behöver för att gestalta ditt rike. För att visa om en praktisera din församling, hur du har tänkt, Gud. Amen.